Oh, fan. Jag tänker pissa på ditt skrivbord. Jag bannar dig snart för sunt förnuft. Mig? Nej. Jag är admin. Jag tänker på den Pelle Jönsson. Och Leifman skrev till mig, sluta hugga ihjäl folk. Ja, just det. Jag blir... Misshandla här på min egen firma. Varför åker den där upp och ner av sig själv? Eller är det du som styr den? Hej Romale, hej Romale, Chavale, hej Romale. Var är du dövstum eller? Chukar santo muro chavo tu samuro putjaripo. Chukar santo. Ila lila lila. Hop, chukar santo muro chavo tu samuro putjaripo. Han verkar inte gilla min musik, den är jäveln. Nej, han verkar lite svag. Sjung lite medan han spelar här. Han har låst in oss också, den jäveln. Varför sa jag att ni fick hänga här? Nej, jag tror inte jag kan göra så mycket med den här bilen. Du vet att du kan glitcha ut dig här. Ja. Ja. Ja, men det blir fail RP. Men jag tror inte jag kan göra så mycket med den här bilen. Men vi bor ju i den för helvete. Jag stal den från en tysk turist. Ja, ja, och den är sönderbränd. Ja, men det är ju inte det är bara att lackera om den och sätta nya fälgar och en ny dörr. Jävel för fan. Slipper att jag pissar mer. Ge mig 30 lax så fixar jag det. Inte mindre. Du kan få lite gräs. Du kan få lite mindre piss. Förresten, vill du ligga? Nej, tack. Vill du ligga med mig då? Nej, tack. Streamar du nu, Filip? Ja. Ja, vad bra. Vad händer på Vianor? Tjena, Hanna. Jag är här med två stycken fyllon. Fan, vad mycket kissfläckar du har där inne. Hallå, här baba. Vad fan? Hörs jag in-game? Vad fan gör du? Jag ska faktiskt skicka ut en tweet. Kan till polisen. Men du får ta över allt weed och sånt om polisen kommer. Så det är någon som ligger och sover på mitt jävla golv på Vianor. Kom närmare, Filip. Och Edde, du flyttar på dig. Jag lyckades sno 500 spänn utav Filip. Hej. Men vad fan är trumset? Så. Men kommer närmare mig. Stå kvar. Ja, jag fick lite. Jag måste, om du ska ringa polisen alltså, för jag vill inte ha det på mig. Nej då, jag ringer inte så utan. Vänta, jag är strax klar. Så. Nu är jag klar. Vad gör du här, Rudolf? Rudolf! Vänd dig om! Vänd dig om, Rudolf! Det är bra, tack Anna Urskär. Hej älskling! Jag tror inte vi har... Vi har norrkläder, så därför går Samer klädd så här.
Det var min tur att lägga ut. Mm-hmm. Attempted exploit abuse. Samuel! Och då exploit abuse. Ingen aning. Samuel! Ja. Ser du vad duktig jag har varit? Jag har inte pissat på ditt golv ett jävla dugg nu. Ja, det är bra. Fortsätt så. Ja, men jag tycker jag är skärmigt med fläckarna. Tycker inte du det? Nej, jag tycker inte det. Och inte kunderna som kommer hit heller. Vadå då? Det är ohygieniskt, din jävla idiot. Kalla inte mig det där. Jag kommer inte in. Nej. Nej. Hej Tobbe. Jag måste starta om servern. Ja, förstår han. Vad är det här för jävla rum då? Kan du öppna? Ja, det var olåst. La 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 la. Rudolf heter jag, den röda mulen. La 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 la. Ja, nu är kissfläckar överallt här. Samuel! Ja, kan du laga bilen fan? Nej. Kan du gå och köpa lite whisky till mig? Nej. Du har fått i dig tillräckligt. Du lovar. Du lovar att inte pissa i mitt garage någon mer. Är du? Det har jag inte gjort. Jag har hållit min deal. Nu är det din tur. Jag menar när du fick ditt hyreskontrakt om att du skulle få bo här ute. Du sa ja, ingen pissande inne i verkstaden. Och vad har du gjort? Du har ju bränt upp min bil för fan. Det var inte jag för helvete. Jag öppnade porten och då brann det. Nej, det gjorde det inte. Jo, så jag tror att det är du som har eldat upp den. Helt ärligt. Jag vet inte ens hur man använder blöja. Nej, det är sant. Du har alltid haft, tror du? Du har haft en hjärna som en ärta. Ja, men Samuel! Gillar du kinky grejer? Inte när det gäller dig. Det är klart att jag är. Du fantiserar om mig! Alltså, för helvete. Kan du också komma så jag kan skicka ut dig på ett lagligt sätt? Vadå för jävla kund? Nej, fan, de vill... pimpa sin bil eller någonting. Varför ska de pimpa sin bil? Nej, pimpa sa jag. Nej, du sa fan med pippa. Jag sa pimpa. Unge man, nu slutar du ljuga. Kan du med för lögnare eller? Ja, det kanske jag gör. Har du problem med det eller? Aj, vad fan gör du? Ja, vad fan. Sluta kalla mig lögnare, din jävel. Åh, vad tuff du är, Samuel. Men jag kanske ska pissa lite mer. Fast jag måste ju hitta sprit först. Aj! Det fick du! Sluta nu är vi kvitt. Okej. Okay. Vad är det på balkongen där då, Samuel? Där uppe, det är ingenting. Du kan klättra upp dit och titta själv om du vill. Där uppe? Vad är det där uppe? Det finns ingenting där. Vad ska du ha där uppe då? Kan jag få min sovplats där uppe eller? Nej, det är fortfarande där ute som gäller. Nej, där uppe. Nej, det är där. Åh, förlåt! Det är lugnt. Men jag vill ha min sovplats där uppe. Ja. Men i sådana fall så går hyran upp. Ja, men då slipper... Annars pissar jag ännu mer. Annars så får du sova där ute. Ska du sova där uppe kostar det 5000 spänn per dag. Hur du får tag i pengarna ger jag blanka Stefani. Du kan ju försöka att jag ska ge dig pengar. Jag kan ringa hit polisen annars.
Då kan de komma och ta hand om dig enligt LOB. Vad fan sa du? Vad fan är LOB? Det är någonting som din hjärna inte kan hantera. Tjena... Tjena kommet. Nej, jag vet. Inte pissa. Samuel! Det är nog fel på ditt elskåp här. Ja, jag minns dig Arvid. Eller Bosse Lasse, jag kan det beror på vad du blir kallad för någonting. Det är klart så fan, jag minns dig. Jag kommer bara inte ihåg... Ja, Arvid, ja. Samuel! Ja, fan! Vad fan har du alla anställda? Det är bara jag som är anställd och en timme. Han är inte vaken just nu. Alltså... Brukar jag äta så, va? Ja, det är så det heter. Kör på det Arvid! Papa Pua, yeah. Men den här musiken så, kan du inte byta för fan? Jag vill ha lite bättre vibes alltså. Papa Pua. Nej, det är den här som gäller. Det är bästa som säger. Papa Pua. Papa Pua. Hur fan slutar man dansa? Kryss. Sök. Ah, tack. Vi får se om jag tränar imorgon. Vad du tränar imorgon? Det är fotboll imorgon. Nej, det är på söndag. Det är fotboll imorgon och på söndag. Aha. Det är sista onsdagsträningen imorgon. Aha, okej. Okay. Då är jag med. Fan, visst. Det är mer man kan göra. Det finns massor. Okej, det gick inte. Kan man bajsa kan man inte. Jag tror inte det. Vad kan man göra mer? Pi, men det vill jag inte göra. Men du som kan det här. Du kan röka. Är det drink det heter om man ska... Ah, fan vad gott! Nu är du Samuel, nu gör jag i ordning mig för piss-VM. Ah, vad skönt alltså. Alltså, det är som en... Det är som en upplevelse som uppfyller alla gudliga krav i käften. Och sen bara går det ner i halsen och så burglar det i magen. Vet du vad jag menar?
Tjena Sandra! Nej då, här blir inget snusk. Bara snusk! Fan, det gjorde jag bort mig. Har du inga firmabilar? Nej. Så du har ingen bil överhuvudtaget? Nej. Jag tänkte försöka skinna in en firmabil. Jag måste bara lära mig hur man skinnar. Okej. Kan jag göra det har jag perfekt bil. Jaha, nu blev jag kickad. Jag med, jag tror det är restart. Ja, jag tror det stod det också. Då mina vänner så går vi hit så länge. Okej. Okay. Och den restart. Ja. Aha. Knightley sitter i support. Mm-hmm. Be right back. Ja. Nobis, de som var tvungna att köra en server i start, det var något fel med catch i minnet på servern. Ja, jag förstår. Nej, men du fortfarande. Jajamän. Alltså, jag har meddelat ut att du streamar just nu, så du kommer få säkert jävligt massa kunder. Ja, men det är bra. Det är bra här. Hur är det själv då, Sandra? Vilken då menar du, Anna? Hallå. Tjena. Tjena. Nämen. Tjenare, Knightley. Hej. Hur är läget? Jo, jag har sagt till ledningen att det streamas från Via Nord bara för att det ska komma in en jädrans massa folk där. Jag har kvar den, jag och Anna. Filip. Ja. Kan du se om jag löser in någonting? Kan du se sånt? Nej. Inte när han sitter på Duflex. Då får man skriva det. Ja, men jag skärmdumpar och skickar nu. I DC. Jaha. Mm. Vi ser här. Där kan man gå in igen eller? Eller är det fortfarande? Den håller på att startas upp. Okej. Okay. Det kommer upp. Filip, kolla då. Status. Kolla nu. Du har löst in. Ja. Då är det bara att försöka hålla denna. Kan du det, bubbis? Ja. Men kolla på ditt fula skägg. Den är så snedböjd att den åker upp i näsan på dig. Och du bara asgarvar. När kommer kommet in på Velo då? Då undrar jag. Kan du svara det på mig? Till mig. När kommer kommet till Velo? I won't swear. You will. Wait for it. Nu går det att komma in. Så ni vet. Det var ju inte kul att du har ont i en tå, Sandra. Men tänk på mig. Jag har ont i båda ögonen. Jag har ögoninflammation. Fy fan. Det är ingen som bryr sig om mig. Jo. Hallå. När kommer Girl of Darkness in på det här då? Ja, jag vet inte. Hon försökte skicka vem för frågan på vet du, Rockstar. Men det är skillnad på Rockstar och 5M.
Ja. Ja, men jag tror hon bara skickar det för att. Ja, men nu Mr. Comet, nu kommer du in på Velo. Och så funderar han på det. Ja, men ditt GTA behöver inte funka för att 5M ska funka. Vill man veta någonting om 5M så frågar man mig. Jag är till och med mer kunnig än vad Nobis är. Ja. Jag sitter och kodar i 5M. Welcome to the candy shop. Nej, jag förstår. Jag förstår Arvid. Hur går det förresten med Infernal? Finns det kvar eller? Inte prata om Unai på Velostreams. Sorry. Skriv gärna till mig lite grann. Okej. Okay. Skriv gärna till mig på Discord. Hur det går på din server. Helvete, jag vill nog pissa. Öppna, jag vill pissa. Men då så mina vänner, då går vi tillbaka hit. Jag har förresten kommit. Bra jobbat. Ja. Jag får starta om igen. Ja, man måste starta om 5M varje gång du lämnar servern. Senaste position bekräftad. Ja, men vad fan. TC. Jobbet har du kvar fortfarande. Ja, men jag måste kunna gå i tjänst. Men alltså, dörren går inte upp. Nej, men den är ju låst. Spana in en bil och kör mot den. Det brukar hjälpa ibland. Okej. Det funkar inte. In på staff chat och skriv till Eddie så kommer direkt. Så får han lösa det nu. Det är i alla fall. Jag fixar det direkt till DC. Vänta. Mello också. Yes. Hela ni streamen i Belo? Jag har sagt till hela ledningen så det går reklam ut. Ja, men jag kan annars dela ut den också. Gör det. Jag skrev precis nu till Leddy så att bara vad fan fixar. Ska vi se. Är det Night Family du kör ifrån eller?
Dum fråga förresten, det var inget. Då ska vi se här. Hur fan gör man då? Så... Nej, jag ska fan inte! Jävla mupp. Nobis. Tack så mycket, Sandra! Ta hand om dig! Ja. Om man bara ska dela länken från... Det var... Det kan jag göra där, ja. Det var inget. Så. Melle kommer och fixar det. Oh shit. Nu ska vi se. På stream någonstans då. Där. Vad fan ska jag skriva? Är det bara dumpa rakt om? Ja, gör det. Jag skriver ingenting då. Är det du som har gett mig? Jaha, det var för att jag var medlem, det var inte. Så. Nej, jag hade en vit nallebjörn bakom mitt namn. Jag såg vad det slog för nu. Har du lagt upp den nu? Nej, du har. Jag har inte lagt upp den. Det har väl alla en sån? Ja, nej, jo. Jag har inte. Men jag har en jävla vit nallebjörn. Eller nalle. Eller björn. Ja, det är bra. Vad gulligt. Varsågod. Tack. Låtspel. Vänta, nu måste vi prata in-games här, snälla. Yes, jag måste gå på toa så. Ja. Nu så. Det är bra med låsmedel, det för fan. Den rasslar lite också när jag gasar. Det var ju inte bra direkt. Vi ska se. Jag lever på en budget. Jag säger budgeten till dig på en gång. Jag kan ge er kontanter 5 000. Okej. Okay. Bilen var väldigt dyr och så. Hur fick du tag i den, om du har så lite budget? Ofta då brukar man komma in med lite sämre vilar. Ja, men det är ju därför jag har så lite budget, vet du. För jag spenderar på den här och sprit. Då ska vi se här. Nya fälgar, det är 4 lök, men då ingår det inte däck. Men vi monterar ju naturligtvis av de här däcken och sätter på de nya fälgarna. Men hur ska jag köra härifrån utan däck på dem? Nej, men lyssna nu till vad jag sa. Nya fälgar, de kostar 4 000. Då monterar vi av de här däcken. Ja, monterar ni kringer på... om. Ni sätter gummit på nya fälgar. Ja, men exakt. Ja, ah, okej. Okay. Jaha. Kan du kolla om det är något annat fel på så jag behöver veta? Kan du göra en genomgång, en besiktning? Yes. Jag har fram att någon jobb som törpotrimmar den här. Vi kan ju titta. Jag har ju faktiskt instrument på mig. Kolla vad ren och fin motorn är också. Dubbla turbo så att säga. Ah. Då ska vi se. Nej, den är inte... Den är inte... Turbo eller någonting. Men jag ser ju turbo, så jag är lurad. Den är inte tunad i alla fall. Nej, men han sa att den stora svarta saken här var ju turbo. Och den blåa grejen där, att man fyller på turbovätska. Okej. Okay. Har jag fel eller? Alltså vi har ju... Man står just den stora svarta saken med röd randig turbo. Ja, det kan vara så att motorn är turbo, men den är inte... Den har inte fått alla hästkrafter som man kan få ut av den. Ja, och så har jag försökt hitta turbovätska, men jag hittar ingenstans liksom turbovätska. Nej, jag förstår det. Och när turbovätskan tog slut så kunde inte jag göra rent vindrutorna. Ja, men det är inte turbovätska, det heter spolarvätska. Man sa att det var turbovätska till turbo.
Nej, det är inte turbovätska, jag lovar dig. Så pass duktig är jag. Varför sa han att det var turbovätska då, han som sålde bilen? Du har tyvärr blivit lurad, min gode vän. Vad fan? Du får den här då. Jag vill inte se den här. Jag har inga nycklar för de tappar jag, så jag fick se kyrkkopplan. Det är så alltså. Ja. Men om du kollar databasen så står den ju reggad på mig. Ja, jag har ingen sån databas, det är ute polisen. Den står ju reggad på mig, vet du. Ja. Var kan jag slå en drill någonstans? Jag vet faktiskt inte. Ja. Vad fan. Tack så mycket, Anna. Om du är kvar. Inte bra! Vet du fan. Skulle inte ha supit. Nej, det skulle nog min herre inte gjort, nej. Jag har repat, och jag har bucklat, och jag har trixat och fick. Nej. Helvete. Ja, men den här är inte direkt svår. Den kan jag bara slå ut. Ja, men det kommer ju kosta mig helvete. Nej, för dig kompis, jag kan köra det för... Säg en hundring. Ja, det är taget. Yes. Sådär. Ska vi se här. Gick det? Jävlar, som ingenting har hänt. Jajamän. Det är så vi jobbar där, vet du. Vad har du för swishnummer? Vänta, jag ska bara... Här, ta en 100-lapp här för cash. Varsågod. Ja, tack så mycket.
Ja, så här så ska jag ju ha spelet. Vilket inte är så lätt för dig att veta naturligtvis, men... det får dock tyvärr inte vara... Ja, du vet vad. Tjena! Ja, men tjena, tjena. Har du vaknat nu? Ja, det var skönt att sova där uppe. Ja, härligt. Snygga klajer. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Faktiskt ärligt, alltså du passar i dem. Tack så mycket, tack så mycket. Det gör mig väldigt glad, du passar i dina kläder. Nej, det gör jag inte, men jag trivs ändå. Jag skiter i vad folk tycker. Jag är fan fullare än en jävla pisk. Just att man inte ska bry sig om vad folk tycker, det är perfekt. Nej, nu ska jag gå på trumma lite. Vad i helvete? Wow! What the fuck? What the fuck? Hur fan kom det här in på mitt kontor? Hallå? Kan du klappa på mig? Ge mig en fet höger. Jag är före detta proffsboxare. Vad fan är det för jävla fjollerier? Dansar ni tango eller? Jag vet inte fan hur bilen kom in i på. Ja, nu kommer snuten. Nu ska jag förklara för dem att det är en bil inne på mitt kontor. Det stämmer. Vad heter du då? Kan kalla mig Rudolf med röda mulen. Rudolf med röda mulen. Som en jävla jullåt alltså. Ja, har du problem med det eller? Nej, det har jag inte. Det sa jag inte. Hörru, försvinn härifrån. Det här är min balkong. Det här är mitt, det här är min firma. Vad fan? Vad fan, nu parkerar de ju snett också. Tjena! Fick ett larm. Fick du ett larm? Nej, det är ingenting, ingenting som har hänt här. Jaha, okej. Ja, men då tänker jag att jag rullar på vidare då. Ja, men gör så. Tack för det fantastiska arbetet du gör för stan. Skönt. Men för helvete! Ja, men vad fan, du igen!
Ska du ha en sup från dunken eller? Nej, för jag kan inte vara säker på om det där är bensin eller inte. Ja, men för helvete. Det måste vara vatten, det brinner ju inte ens. Skransup. Nej tack, det är bra. Jo, gappa. Jag dricker inte under arbetstid. Vart är jag? Du är på Via Nor. Var det där med ekonomen? Nej, med ekonomen, de var stängt tror jag. Men det står ju med ekonomen där. Jag vet inte. Det är några jävla graffitimålare. Och sen så har vi fått en grej där uppe jag inte gillar, men du ser Vianor. Rudolf, läget broder. Ska du ha en sup? Nej, jag ska ta en sup här. Hallå. Ta en sup, sa jag. Samuel. Ja. Ja, där somnar väl han. Hur fan kunde det bli så här? Nej, jävlar!
Gick det bra? Ja, ja, ja. Fan också. Vad sa du? Nej, inget. Aj, för helvete! Au! Au! Jävla fyllo! Somna igen, den jäveln. Ja, men vad fan. Du har ett bekvämt bord här, Samuel. Ja, vad skönt att höra. Jag lovar att jag ska inte göra något dumt på det. Nej, bra. Men vad fan, du... Jag däckade dig, vad gör du vaken? Sov. Vad fan slår du mig? Jag råkade, sorry. Muskelryckning. Så så gott, Törnrosa. Ah, men vad fan, inte du också? Inte mitt bekymmer. Hur skriver jag dit den här texten du har? Slash sme. Text sme. Slash sme mellanslag där du vill skriva och sen enter. Tack. På sig, en tarsprucken. Ingen puls eller andning på ena. Fan, de blöder ur ärslena.
Jävligt fräscht det ser ut alltså. I'm evil. Sluta suga av mig. Det ser så ut i alla fall. Sluta! Åh oh, för fan, jag höll på att börja gapskratta i in-game. Jag vet, jag har sett det. Och det ser ut som du är likadant fast du suger luft istället. Det är bara världens jävla jättepenis. Alltså, det här ska man ju klippa. Oj. Kan du ringa efter ambulans din då? Jag dör om 94 sekunder. Kan du ringa innan jag dör, jävla som apa. Säg ost. Vänst. Ost. Men ring då din jävla kiosktomte. Två små... Sluta ett röv, Vette. Sluta ett min röv. Ja, det är sant. Sluta ligga och nicka rakt ut i luften så det ser ut så att jag knäar dig varje gång. Kan du ringa efter ambulans? Jag ska säga... Ambulans? Vad är ambulans för något? Nej, jag kraschar ut. Nej, vem kraschar? Aj fan. Jag blöder ut om 8 sekunder. Vad är slots? Låt vara, jag kommer in. Jag är på väg in. Yes. Nu. Uppehåll ambulansen. Gå ner och uppehåll ambulansen. Gå ner och uppehåll ambulansen. Gå ner och uppehåll dem. Jag är på väg in. Ja. Tjena. Gud är inblandad lite just nu. Du skulle uppehålla dem för jag är på väg in. Ja, men jag hann inte. Han var halvvägs upp för trappen. Han var någon med en bitchsläpp precis. Ja, han slog dig för att se om han fick en reaktion. Lite lätt. Jag vet inte fan, jag har ont i röven. Jag åkte efter kramkalaset. Ja, det dunkar lite i alla fall. Åh, oh, det är mango. Där.
Jag måste skriva anledning. Jaha. Skrivte jag PM till honom nästa gång. Edde, du svarar med /ME och sen så skriver han antingen bra puls eller dålig puls. Vad då slash? /ME /ME bra puls. ME. Ja. Så svarar han då bra puls eller dålig puls. Så. Så kommer han förmodligen kolla din andning. Jag är beredd på att svara direkt. Min röv alltså. Alltså jag kan inte hålla mig, jag håller på att dör. Det är inte polis som blivit tillkallat. Det tycker jag är chockerande istället. Vadå? Att inte får man kan tillkalla polis. Jag gillar min text och skiter på sig en tarmsmucken. Ja. Ingen andning eller puls. Snälla åk iväg med honom, jag ber. Lämna kvar ett. Schysst. Snälla! Snälla Emiliano! Bli min hjälte! Alltså, vad kommer hända med mig då? Yes! Är jag frisk nu eller vad fan? Jag kan göra dig frisk. Du har faktiskt gjort ett bra scenario. Snälla Samuel, på den här jävla berg. Åh, fan, känns som en rödplugg. Ja, ambulansmannen dog precis. Va? Ja, han krockade. Nej! I en polisbil. Åh, oh, fan, känns... Oh. Samuel, vad fan ska du? Hur tar jag bort texten? Skiter på sig en tarmsbrucka. T/SME bara. Nej. T/SME och så mellanslag då. Ja. Ah. Men för helvete. Ja, men det fick du för att du gjorde mig illa. Hur vet du att det var jag? Nej, inte fan vet jag, men den tarmen känns ju som en jävla skruvmejsad. Ja, tror du jag skulle röra din ändtarm? Med tanke på att man... lilla, man vet aldrig med dig. Med tanke på att man aldrig vet vad den där lilla... vad som har varit uppe där, i det lilla hörnet. Du ser ju, du pratar ju redan om den. Det är små min bil. Okej, okej. Okay. Och sen när polisen kommer så ser du att det är han som försökte sno den. Vad fan? Vad fan håller du på med? Hur hoppar man ut då? Jag trycker escape. Jag vet inte hur man hoppar ut. Escape! Men jag trycker ju på escape. F. F. Alltså din idiot. Låtsas. Ska du säga det var ju du som gjorde det?
Lägg dig och sov nu när ni väntar på polisen. Där uppe eller? Vart du vill. Och sen när de väcker dig så säger du att det var han. Hur gör jag smeva? Vadå för något? Z-tecken. Du behöver inte göra Z-tecken. Nej. Han kraschar igen utanför sjukhuset. Jag tänker stå här ute och invänta polisen. Fan, det räcker för action för mig för idag. Var det för mycket för dig? Nej, det var faktiskt kul. Ja, jag ligger på sjukhuset just nu. Åh fan. Ja. Han kraschade två gånger, hörde jag. Ja. En gång rakt in i polisen och andra gången precis i en stolpe utanför polisen. Åh fan, bra förare. Hallå? Hemma och spela fyll, och det skulle jag fan kunna tänka mig att göra oftare. Vad fan kul. Men det är bra att du har hittat någonting som du tycker är kul. Du har ju talang för det, så... Polisen är på väg med hela insatsstyrkan, är på väg till Filip. Fan, ska jag ju lyckas med det här då? Jag kanske ur igen. Filip, du måste göra slash kill på Edde, för han måste vara död, för de är efter honom. Och kolla efter att han är död. Du måste göra en slash kill på han. Nu blöder jag ju bara. Ja, du kommer förblöda till döds. Är de här än eller? Nej. Det blir OC. Det blir metagaming. Va? Ja, det blir metagaming. Vadå? Vi får inte ge dig information. Du kan inte ge oss information. Nej, förlåt. Ja, precis. Han igen så kommer han dö helt. Jävlar,
Ursäkta ambulans, hallå. Be right back. Yes. Har de inte kommit än? Nope. What the fuck? Det ser oroligt ut. Nu borde det vara tanke på att ha narkotika och sånt på dig. Ja, det var det jag kom på. Är du nervös? Sådär. Vad är du nervös över? Ja, hur jag ska kunna förklara bort mig. Han har ju knark och allting på sig. Ja, just det. Du får slå på en skärm som gudarna har lärt dig. Eller något, jag vet inte. Jaha, nu? Nej, men... Och vad fan gör jag nu då? Jag ligger död, eller vadå? Ja, det kan du... Jävla grisar kan aldrig hålla fast med. Här kommer allt ur. Tanke på vem som är polis kan du väldigt gärna spela död. Vart? Vad hände? Jag vet inte. Du pågade om och sen så är det svart. Jag kom från ett sjukhus och stod den här utanför. Jag var tvungen att ta den. Jag bråkade med mig om den också. Ja, men du kan ju inte sno en polisbil! Jag säger att det var du! Alltså, jag har övervakningskamera här ute, så jag kan bevisa att det var du som kom med den! Jag kommer ju den här pärlan. Ja, förut jag innan du dog. Hur fan har jag går det med dött? Hur fan går det med den andra fyllot här uppe? Vilket andra fyllot? Jag kommer inte ihåg någonting. Nej. Vad får jag säga och vad får jag inte säga? Jag kan inte säga någonting. Du kommer inte ihåg att du har dött. Nej, du men det vet jag. Det vet jag. Det är inte det. Men jag kan hålla i E och respawna. Ska jag göra det eller ska jag låta den rinna ut? Du respawna. Fast det är någon på väg hit så. Tror jag. Du kan DV polisbilen om du vill. Jag behövde bara en bil för att komma fram. Okej. Okay. Inte sitta i den för DV. Jo,
behöver göra av någon anledning. Oh my god, min baby. Det står så i chatten. Ja, men tjena Linus. Rudolf! Nej, flyger runt han. Han måste ha ruttnat bort han. Hur jag länge har du legat här, Rudolf? Kom här, Rudolf. Följ med mig. Vi har en som... Ja, jag rekommenderar dig gå in med i bägge servrarna. Där är du. Och så... Menar du att du vill gå med i RP-servern eller vilka menar du? RP, ja. Jag har skickat till dig. Tjenare Anton! Vad fan, mitt spel krascha. Vad fan? Hur ska jag förklara det här till polisen nu då? Men jag kommer in igen. Tjena Lajman! Här är det bra, tack för dig själva! Det stod bara något jävla rage error. What the fuck? Säger jag. Ska se här om... Får vi ta det lite lugnt innan du möter dem. Jag är strax inne igen. Jag vet att du står med ekonomen på trummorna, men det är Vianor som gäller. Ja, det är jättekul att vara här, Lajman. Nej, nej, nej. Fail RP. Som ni ser här så är vi två stycken anställda. Gud vad glad jag blir att höra Anton. Jag är ju stendöd. Oh my god. Var ligger du någonstans? Det var det jag höll på med. Det får jag inte säga. Jo, det får du säga eftersom det fuckades upp sig för du laggar ur. Jag ligger i närheten av parken. Ska se. Vid hotell Wisdal. Du håller på för hjälp nu. Ja, då är vi tysta igen. Där tog han vägen. Jag försökte hjälpa Maram Lubi. Just nu så är det inte så himla mycket att göra, men du får mer än gärna komma över. Du har jobb på Vianor direkt. Det får jag se hur jag säger. Kanske bara fan skit ner sig eller något. Ja, men jag ska göra film. Jag var på väg till sjukhuset med han. Han håller på att hjälpa min vän och du kör på. Jävla horunge.
Så jag blockerar vägen så ingen kör på det igen. Jag följer med, det är min bästa vän. Ja, den där är du. Den hände idag. Ah, fel. Falle! Rudolf, hör mig, Rudolf. Rudolf, vakna, Rudolf. Och Lajman, tack så hemskt mycket för din follow också. Jävla Rudolf. Hur går det med Rudolf? Rudolf vaknar spruttigare i ansikte. Hallå Rudolf? Rudolf, svara mig! då ska vi se. Tack så mycket för follow, Harshtomten. Jag tror jag är en av de mest aktiva på Twitter. Vicke fan, tack för follow! Ja, jag vet. Ja, men jag ska klippa mig. Ja, fan, det var inte... Vi får la se om... Nej, men kingen. Hoppas allting är bra med dig. Just nu så är det inte så himla mycket vi kan göra mer än att... Ja, man får alltid skicka en peng, men jag tror inte vi har löst oss Swish-nummer just i Night Family. Eller om vi har... Eller om vi har någonting sånt till just den här kanalen. Härligt att höra förresten, Harshtomten. Härligt, härligt. Vi ska se. Hur går det?
Hör du mig? Ja, vad är det? Nej, jag bara fråga. Ja, men om han vill skicka en pengar, kan du swisha mig så swishar jag det vidare till dig, så om du inte vill ut nummer eller någonting. Ja, för mig är det inga problem om folk har mitt nummer, men... Okej. Okay. Det är just att det ska gå till Night Family. Jo, men då kan man ju lägga in det sen. Ja. Det. Förstår du vad jag menar? Ja. Jag får mina piller, eller? Bra att det inte försvann. Ready to rock, Pikachu? The journey starts today. Ah, får jag fortsätta strypa? Kan jag få tillbaka mot detta? Tack så mycket för follow också, Anton. Har du läst upp i det hörnet? Har du läst upp i hörnet? På datorn? Jag, ja. Det med röd text, har du läst det? Ja. Jag pratar med sjukvården bara snabbt. Filip. Ja? Jag försöker köpa dricka, men det går ju inte. Det bara försvinner när jag ska göra det. Jag har 41 i skostorlek. Du får skriva på... där det står 0. Ja. Så får du skriva 1. Vadå 1? Så får du skriva in en 1 och sen så får du dra över dricka. Hjälper inte. Det ska du göra. Nej, för jag ser inte. Hej. Ja, då vet jag inte. Men jag trodde jag hörde radion din att du har en utryckning där. Ja, tack. Ge mig bara mitt ID-kort ska jag återkomma för receptet. Nej, det är lugnt. Tack. Är du färdig snart, eller? Nej, jag väntar på mitt recept bara. Vadå för jävla recept? För Antabus inte jag kan supa, så jag kan bara röka hasch och sånt istället. Aha. Tjena. Tjena! Man skulle inte kunna ta en jobbintervju. Absolut, kan man få det? Ja. Jag kommer för mig med här. Vi tar här borta, har vi lite skönare fåtölj, lite skönare stolar. Det blir bra. Då kan jag börja så här, vad heter du? Jag heter Ahmed Larsson. Trevligt att träffa dig, hur gammal är du? Ja, precis, jag är 22 år gammal. 22 år? Ja, precis. Yes. Har du jobbat som bilmekaniker tidigare? Nej, men jag vet hur det fungerar. Jag har ju så här jobbat mycket med bilar. Jag har haft en e-potraktor, du vet, så man kan ju det mesta, om man säger så. Ja, men det är bra.
Vet du vad korruption är för någonting? Ja, men det är ju typ när man inte gör sitt jobb ordentligt och så att man till exempel ger ut gratis grejer till folk och sånt. Helt rätt, helt rätt. Jaha, kom. Vad fan. Ja, jag tar hand om det snart. Om det är de jag tror det är så... De gillar att hänga här. De är ofarliga, men de är irriterande. Okej, jag förstår inte. Men... ja, det var han. Ursäkta, är det okej om jag lånar lackeringsbåset 5 minuter? Jag ska lackera om bilen bara lite snabbt. Ja, men gör så. Jag har egen färg och sånt i skuffen. Ja, det är bra. Kör på. Så... Det är väl egentligen de frågorna jag har, för jag... Jag tror liksom på något som heter learning by doing. Ja, oh, ja men precis. Så vi ska bara... Just nu så har vi inga arbetskläder. Ja. Så sett, tyvärr. Men... om du följer med här så ska jag bara lägga in det i systemet så... Ska vi. Då ska vi se. Fan, den jävla trappan. Så. Där var du. Så ska jag se var du. Jag tror du ska vara anställd nu. Ja, men ja, jag ser det. Ja, men underbart. Nitrus, ja, men allt det där, vet du. Ja, perfekt, vet du. Ja, men perfekt. Välkommen, välkommen till firman. Tack så fan, tack så fan. Tack om man får komma hit. Vad ska vi se här? Det är egentligen inte så himla mycket mer än att kunderna kör in bilarna i någon av de portarna. Oh. Så kollar vi lite grann vad de behöver. Mm. Skicka faktura så får de tillbaka bilen när de har betalat. Hype, hype, hype! Det är bra! Ah, där var du! Jag somnade utav alla gaser från lackeringen. Jag glömde masken. Hände någonting med min polare Rudolf, han har inte värdäckt där. Han har vaknat nu. Ja, jag ser att bägge två har käppar. Ja, jag har varit med om någonting, jag kommer inte ihåg vad det var som har hänt. Nej, jag vet inte heller. Det sista jag minns är att jag låg och sov där uppe. Ja. Åh, jävla skönt att sova en stund. Nej, men fan, då skiter på dig Rudolf igen. Nej, jag ser, har jag inte. Jag ser ju bruna fläcken på röven din. Ja, jag ber om ursäkt för deras ordval. Ja, men det är lugnt, det är lugnt. Jag får torka mig på soffan där uppe. Nej, inte på soffan där uppe. Vi har här ute. Alltså, jag blir så trött på honom. Jag vet vad jag ska kalla dig för när jag tar ut det med dig just då. Ja, det är därför. Det är jag.
Det heter Vello. Han heter Samuel, den där terroristen där. Samuel. Nej, men vad fan säger du? Vart är min smörgås du lovade mig för 3,5 vecka sedan? Jag har en låda med plåster om du vill ha. Jag stal den ur ambulansen. Ja, men det är just det där med att du stjäl. Men vad ska jag göra då? Jag måste ju göra någonting för att överleva. Tack för mackan. Ja, det är lugnt. Åh jävlar vad god det var. Oj. Men vad fan? Jag tror inte. Håll tyst med dig, håll tyst. Ursäkta. Ingen bacon här. Bara kolla läget. Ja, läget är bra. Det är de här som beter sig som idioter, men det gör de alltid. Konstapeln har en fråga. Den frågan. Ja, där sitter du. Det var, han är den enda som kan veta vad som har hänt. Vadå? Nej, de säger att de har blivit tråkade och vaknat på sjukhuset. Tråkade vet du fan, de hade fyllt slagsmål där uppe. Där uppe förut. Oh. Och bägge två knockade, så de vaknade väl upp på sjukhuset tror jag. Det finns till och med på Twitter som bevis när de ligger knockade. Jag kan inte dricka, fråga sjukvården och hämta min antabus där. Jag röker bara hash och crack. Ja, väldigt bra att du berättar när polisen är varnande. Jo. De känner mig, de har sett registret länge. Kan Tofölja hänga med mig ut nu? Ska jag följa med? Jo, kom. Ja, du får ursäkta att det luktar lite om mig, jag har inte druschat på det. Fan vad skönt att vara lägga en kabel. Ja, var låg han någonstans då? Du får du väl mer känna på lukten? Ja, men vad fan. Tror att polisen är här. Annars skulle jag fan nitat dig. Samuel, kolla utsikten härifrån. Ja, vi har en förbannat vacker firma. Vad sa du? Vi har en förbannat vacker firma. Ja, vi har nog det bäst. På. Ja. Eller nej menar jag, nej! Ursäkta, hur ser jag? Jo, han kuppen där. Han säger att du kanske har något palat på dig, olagliga substanser. Är det sant? Att jag har på mig, eller vad sa du? Ja, att du har på dig några olagliga substanser. Han säger att du har palat på dig. Nej, jag vet inte vad fan han snackar om. De hittar på väldigt mycket saker. Jo. Åh, vad fan är det? Jo, men skulle någon kunna komma till Vianor? Jag vill be om ursäkt för det där konstapeln, jag vet inte vad som hände.
Det. Jag har aldrig sett något liknande. Min sabel. Vad fan hen? Vad fan gör du, Velo? Är det någonting du vill att jag ska ta itu med, eller vad vill du göra? Min kollega här. Jag vet inte hur mycket som finns att ta hand om, helt ärligt. För de hänger här hela tiden i vilket fall. Mm. Och De håller på och säger en massa skit och... Samuel, förlåt, vi har voltat med din bil där inne i garaget. Ja, vi märkte det. Du var nära på att nästan ha ihjäl en utav poliserna. Ja, men jag har ju indraget körkort, vad trodde du? Ja, men vad fan kör du själv då? Kollega, vad ska vi göra? Den där, han verkar mysko. Han... Så, han nyss att han körde utan körkort. Jo. Det är olovlig körning om inte jag kan mina lagar helt... Jo. Helt åt fan. Men jag ska... Den man är så... Ja, absolut. Vilka fina bilar ni har. Jävlar, vilka röv du har sen. Hur fort går en sån här? Vad fan gör du? Vad fan? Alex! Hur skulle jag veta att det där skulle hända? Alex! Vad fan? Kolleka. Ja. Jävlar namma, vad fan har hänt med bilarna? Jag vet inte, han satte sig... Magin. Han satte sig i bilen helt plötsligt. Kolleka, vi har lite problem. Vi har misstänkt vapeninnehav på torget. Vi blåser på dit på... Hej, kokosatarna! Ja... Jag ska kunna hjälpa er och fixa en bil, men... Åh, vad bra! Ni hade en i reserv! Är du trollkar, Samuel? Du, din jävel! Försöker du råta sönder mig? Samuel! Är du trollkar, fråga? Nej, jag är trollkar, hokus pokus. Som du ser så är det inte jag som får polisbilen att göra sånt där konstigt. Jag har inte sett någonting. Ja, men alltså... Det var så jävla nära att jag åkte in på grund av att någon säger att jag har droger på mig. Jag snackar inte direkt skit. Kolla här vad du har gjort med konstaplarnas fina bilar. Den här bildörren kanske man kan sova på. Det är mycket möjligt. Ta det lugnt. Jag försöker trolla. Vakna för helvete. Det där var bland det roligaste jag har sett.
Jag har aldrig varit med om det där förut. Vem är det du ska slå? Åh jävlar! Ja, hur ser det här ut? Nej men vad fan? Det är någon utanför Samuel. Ja, jag ser det. Det finns verkligen... Vad sa du? Ha? Har ni öppet eller? Jajamän! Här är det här. Jävlar, han var sliten. Buongiorno, amigo. Jag bor på en soffa. Vad i hela det? Hillbillis? Jag kan se det. Det är... Vad är Hillbillis? Jag har bott i den här stan länge när jag var du av min gammal. Vad är det som ändå här? Skit! Han här är troll. Rudolf. Jag köper 50 öl till dig om du går upp på den balkongen och inte visar dig någon mer just nu. Varför då? Vad skönt att pissa. Ursäkta, vad sa du? Har vi någon ansvarig här? Vad i hela jävla... Ja, jag är chef. Är du chef? Trevligt. Namnet på dig? Samuel heter jag. Jag tror vi har gått om bilar. Trevligt att träffa dig också. Jag har inte en enda som ska köpa. Men för i helvete, bror. Romeo heter jag, brorsan. Efternamn kan vi avvakta med. Jajamän, jag behöver inte veta efternamn. Det räcker gott om en med förnamn. Vi kom hela vägen från Venedig, precis, Italien. Ah! Vi har en Rolls och en G-Wagon här ute. Ja. En specialare. Jag tänkte kolla poleran i bilar och så, eller? Ja, det kan vi alltid fixa. Alltså, kan ni verkligen byta fälgar på den här Rollsen? Det är min största fråga. Det är min absolut största fråga. Är det möjligt? Är det fysiskt möjligt? Det är inte, va? Jag vet inte om vi har systemet inne för just det, men... Fuck. Då får det fan vara, tror jag, eller? Eller vågar man färga om den? Kan man färga om den här, då? Jag har tyvärr inte utrustning till sånt. Ja, men... Inte i nuläget i alla fall. Jag har... Vad har ni för möjligheter, då? Ni tvättar dem, eller? Nej. Vi kan polera bilar, vi kan laga dem och vi kan tuna bilarna. Tuna dem så att... På vilket sätt då? Snackar vi turbogrepparna, eller...? Ja, turbo vi snackar, bromsar vi snackar, motorkraft. Gianni, hör du? Fratello. Om man gör det på den här och sen lägger man den i garaget hemma, familjegaraget, det är kört då, va? Det kan det nog vara. Det är det nog. Jag tror det. Jag har ingen aning. Jag tror det bara funkar på privatägda bilar. Ja, det är det. Men du, privatägda bilar, vart fan köper man dem när bilfirman är... Ja, jag vet inte. Det var en jättebra fråga, jag har sanerat, faktiskt ingen eller? Aning. Nej, det är sanering där borta eller någonting. Här. Ja, jag tror det. Men då så, Samuel, då ska inte vi ta den tid. Grazie, får vi säga. Grazie mille. Oj, italiano, fratello mio, claro. Fratello mio. Det är nog det enda jag kan på riktigt italienska, men... Du tjänar min respekt här. Tack så hemskt mycket, hörni. Ta hand om er och kör försiktigt. Vad är detta? Är det här man kan laga bilar eller? Här kan man laga bilar, man kan... Vi kan laga bilar, vi kan polera och vi kan tuna. Men man kan tyvärr inte köpa. Hallå. Samuel. Ja. Han har fel på hörseln, den här jäveln. Man får klappa till hans lyssnare sen. Vänta. Han leker Tobbe Trollkorg just nu, tror jag. Kan man köpa bilar, Tony? Nej, kan man inte köpa bilar. Var kan man köpa bilar, vet du? Ja, det är ju bilfirman Karins. Den är inte öppen ens. Den är aldrig öppen. Jag vet att den aldrig är öppen, men jag tror för mig att de har en sån här orderkatalog utanför så man kan kika i och beställa fram en bil. Va? Ja,
Vad fan? Nej! Jag är startat! Jag är startat! Nej! Fan, stå still, Tobbe Trollkarl! Ah! Aj! Jag måste ringa polisen, jag ska se att jag har dräpt han. Ska du? Ja. Min mick! Ja, vi förstod det. Ja, men det är lugnt. Jag trycker liksom på min push och tag, men inget händer. Och nu kan jag inte trycka på någonting. Är men det polis? Är det polisen? Ja, vad bra. Du vet den här Samuel på Venor. Jag tror att jag slog ihjäl han. Stash! Jag ser dig! Jag tror att han ligger på backen. Jag vet inte om han andas eller någonting. Tack. Hej då. Polisen kommer till det. Och jag kan inte få min push och tak att fungera heller. Snälla för Jesus Kristus. Nej, faktiskt inte. Jag tränade inte tillräckligt hårt. Hallå, ja. Hallå. Satana perkele. Hallå, hör du mig? Men. Hur fan hamnar han här bakom? Låt mig flytta på mig. Du får läsa det här. Jag är CPR eller någonting. Hallå. Hallå, hör du mig? Hör du mig? Nu ska vi se. Vi är på Vianor nu. Nej.
fan, vi behöver sjukvårdare nu. Jo, men jag kollat det nyss, det är ingen vaken. Okej, vi får ta honom själva till sjukhuset. Hallå, var är du som slått ner honom? Ja, han började slå min kompis, jag klappade på honom riktigt väska. Ja, men varför slog du honom? Han slog min polare. Bråkade om blad, sa de. Ja, men tog åt ut mot väcken nu. Bra. Jag kommer söka igenom honom. Hörru, vi gör så här. Jag ska kolla pulsen. Är den väl, om han har dålig puls, då ska han inte in till stationen med en jävla gång. Kollega, kan du ta han till stationen så kommer jag... Efter det, de ska på för. Jo, det ser klart ut. Du kan vänta till honom. Jag var rädd att du skulle ge mig batongen eller något. Hej då. Jag har inte gjort något. Jag gav väl en lavett för att han hade narkotika på sig och inte bjöd mig. Hur hände det här? Han köpte ju sitt knark utav Samuel. Det var därför jag klappade på Samuel. Samuel så sålde knarket till han. Alltså jag måste... Jag håller med dig, Stash. Vad fan? Vad händer igen? Det har hänt någonting jättekonstigt för mig. Fan, jävlar. Hör ni mig? Ja, vi hör dig. Ja, bra. Det har hänt någonting jättekonstigt. Och då på något? Min datamus har blivit jättekonstig. Okej. Okay. Så jag måste högerklicka nu för att få vänsterklicksfunktionen och tvärtom. Då måste du gå in på musinställningarna. Vad gör jag det? Högerklicka på skrivbordet. Ja. Då ska vi se här. Visa fler.
alternativ. Anpassa, uppdatera, visa, nej. Alltså det här är så grymt irriterande. Jag mår så jävla pissigt för jag var på väg in med en polis till sjukhuset och han skulle förmodligen ta mig till station. Nej, de grep ett istället. Ja, för de, ja, de sökte igenom mig och de hittade. Ja, de hittade på Edde också, men inte på mig. Men så jag klappade på Edde så jag får följa med. Visst är jag snäll. Vad kommer jag åt med sig ställningar? Gå in på vanliga inställningar på datorn. Eller sök på kontrollpanelen. Eller så söker i sökfältet mus. Där, musinställningar. Ja. Ja. Nu verkar. Men jag gör så här, jag spånar senaste position så får vi se. Nino, Nino, Nino. Alla brorsan, vad har hänt? Brorsan. Alla brorsan. Vad har hänt brorsan? Jag vet inte, jag vaknade upp här. Abba. Nas, jag svär. Ja, det är jävla knas. Här, kom nu, jag tar dig. Ja, men du kung. Ja, fan, det är lugnt. Jag var till samma sitt som dig. Ja, hallå? Vad händer? Ja, jag hittade han på marken här. Jag kan fråga han själv. Jag ska köra han till sjukhuset. Jävlar! Du, vi verkar vara... Jag vill bara hem till min park och sova! Jag förstår att... Hallå, Romeo, brorsan? Vi måste snacka så här, vad du... Jag vill till min park och sova, för fan! Ja, brorsan. Jag ringer dig snart, okej? Okay? Jag bor ju där! Bro, har ni mat på det här stället? Jag ska inte. Fan vad gött. Hallå, brorsan. Varför tar du mig i röven? Det är en massa klanter. Så. Så. Fan, kan jag få skaka i alla fall era benen så du får in ut? Hallå. Hallå. Hallå, hallå? Du får inte plats i bilen, brorsan. Nej, jag förstod det. Ja, hur ska vi läsa, hur ska vi läsa det här då? Jag hoppas att ambulans på personal. Jag har klaustrofobi, Men de är inte i tjänst då, hur gör vi då? Jag vet inte. Jag kan inte se liksom någon bara där framför mig alltså. Nej, du har ett hjärta utav guld. Du, jag ringer ambulansen. Åh, inga arbetare tillgängliga. Fan. Du, jag ringer snuten här. Du får inte ringa dem heller. Börsen, hur löser vi det här? Jajamän. Jag har infektioner. Det är fan inte bra alltså. Hallå, mina bojer då? Jag har liksom verkligen försökt att rädda dig alltså. Ja. Oj, jävlar! Oj, jävlar där. Där kommer en ut. Jävla fyfa. Jävla skit. Jaha. Jag klart fått i fil också. Om inte att jag låste in nycklarna i bilen. Oh.
Samuel bakför. Flytt på dig. Alla brorsan, jag tror Vapsa jag... inte på mig igen. Min röv är min röv. Jag kommer inte heller in. Jag förstår. Det kan hända även det bästa. Ja, så jag kommer inte in i min bil nu ens. Jag är också fack. Appel för fan. Åtminstone slipper man vara här själv. Exakt, tänk så brorsan. Åh herregud. Jag är här för det. Och det är också tack så fan. Stå här till sista sekunden. Dörren klämmer mig. Yxe kaxe kolmen, jag har stora dolmen. Have you heard the word? Have you heard the word? Ja, jag ska inte vara tyst. Bird is the word. Bird, bird, bird. Bird is the word. Bird, bird, bird. Bird is the word. Kan jag hjälpa dig på något? Låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är ljust nu. Men det blir mörkare igen. Spelle plött, plött, plött. Tåget skutt, skutt, skutt. Över ån, ån, ån. Tappa tån, tån, tån. In i kammaren efter hammaren och spika fast den lilla tån. Jag vill ha min advokat. Ah, han är där, han är i cellen bredvid. Luktar det gott? Vadå då? Jag brukar göra det när jag går och lägger mig. Men varför? Jag fick ju ingen chans att röka innan cellen, eller? När jag har jag tillåtelse att få röra mig en halvtimme i celltårtan. Jag har ju rätt till en halvtimmes promenad. Jävlar, måste det vara så hårt hänt? Fick en 5 centimeter stor jävel. Gett amfetamin och rökt braja. Och sen har jag druckit terpentin. Ja, men det är inte olagligt att ha substanser i kroppen. Oj! Det är skillnad. Ha substanser i kroppen och ha på sig. Det är stor skillnad. Vad är det för jävla ordlinning jag har? Jag vill också ha lite. Samuel sålde till han. Det var därför jag slog han. Samuel, vi är Nordsjö-chefen. Tjena mannen. Tjena. Hur är läget? Det är bra, det är bra. Härligt att höra. Också en god. Ja, men det är bra, det är bra.
Ja, vad är det? Nej, mitt huvud, nej, mitt huvud. Vad gör du med mitt huvud? Chefen som sålde till min kompis, här får jag klappa på han. Jag får sitta istället. Vart är färgen eller vad man ska säga? Vart är tillsös och färgbilar? Jag tror inte vi har tillgång till färgning. Ah, okay. Utan jag tror det är tvätta, laga och tuna som vi kan göra just nu. All right. Okej. Okay. Yes. Ah, men super, Ahmed. Ja. Ja. Varför har du tre fingrar för? Du har ju tre stycken. Vilken ska titta på? Ja, där de är röda. Du behöver inte kolla. De är alltid röda. Ja, det skulle inte ha gjort. Jag har inte duschat på 3,5 månader, idiot. Jag ska göra det. Jag måste dra mig. Jag erkänner, jag har gjort det. Jag har rökt. Ja, men dra dig du. Yes. Streamen, tusen tack för att ni har tittat. Fantastiskt rolig stream. Vi har fått in många nya, fantastiska, härliga människor. Hjärtligt välkomna. Och jag vill bara från djupet av mitt hjärta tacka så mycket för en jättebra stream. Så hörs och syns vi i framtiden. Ciao! Nu ska vi bara se så jag stiger på det. Jävlar. Allesammans. Hej då.